Hej, välkommen till studion på Stora Aktiedagen i Göteborg. Vi ska ha en liten aktieskola i tre delar under den här dagen. Och vi ska börja också då med den första då, del 1 då, som vi kallar det. Aktiespararnas gyllene regler och vad man ska tänka på för att bli en framgångsrik aktiesparare. Jag heter Claes-Göran Olsson och är ansvarig för vår lokala verksamhet och lokala utbildning. Och jag har en gäst med mig från Göteborg. Och det är Kay Kjellson som är utbildare i Göteborg. Hjärtligt välkommen. Tack så mycket. Då undrar jag till att börja med då, hur ser intresset för utbildningar i aktiekunskap ut i Göteborg? Ja, det har varit otroligt bra. Det är så många som anmäler sig och det är ofta fullbokat. Fullbokat, och då undrar man ju, och så ser det ut också lite över hela landet faktiskt i aktiespararna. Och då undrar man, vad är bakgrunden till det här intresset? Ja, det är naturligtvis lite olika, men mycket kvinnor som vill lära sig mer om aktiemarknaden. Yngre kvinnor också. Och många som har fått upp en nyväckt intresse för detta. Är det så att människor har fått lite mer pengar att röra sig med? Så kan det säkert också vara. Eller är det så då att det är lite diskussioner kring pensionen och det här behovet av långsiktigt eget sparande? Ja, det är också en anledning. Sen har vi ju haft flera års uppgång, vilket gör att intresset väcks för att det ska fortsätta. Okej. Okay. I aktiespararnas gyllene regler så pratar man ju till att börja med då att man ska sätta mål för sitt sparande då. Mm. Varför är det viktigt? Jo, att sätta mål, det ger dig motivation att fortsätta spara. Och du kan ha dina egna mål då. Är det en ny bil, ett hus, är det ekonomiskt oberoende eller just för att ha en tryggare pension. Men målen måste ju vara realistiska och efter dina egna förutsättningar. Så att man kan inte bli miljonär dagen efter man har bestämt sig? Nej, det är inte realistiskt. Vi pratar om också när det gäller aktiesparande, är vikten på långsiktighet helt enkelt. Varför är det viktigt just när vi pratar om aktier? Ja, aktiemarknaden går ju upp och ner som alla vet. Och är man inne på kort sikt så kan man ha otur att vara med i en nedgående period. Men historiskt sett så har det visat sig att den genomsnittliga avkastningen eller totalavkastningen är 12% per år ungefär. Ja. Och det är ju ganska hyfsat med tanke på den låga bankräntan som är just nu då. Oh ja. Nummer två när det gäller gyllene regler är ju investera regelbundet. Ja, det är ju också viktigt. Som sagt, aktiemarknaden går upp och ner och går man in och satsar regelbundet så köper man inte alltid på topp, kanske inte heller på botten, men man får en genomsnittlig pris på sina aktier. Så det är inte som när man spelar kasino då, att man ska gå all in? Nej, nej, det är det värsta man kan göra. Okej, och det här att vara med också då, att bygga sin kommande portfölj även när det går dåligt på börsen och när börskurserna sänks, det är en fördel, tycker du? Ja, absolut. Det är det. Långsiktigt och regelbundet. Långsiktigt och regelbundet. Okej. Nummer tre, det är ju att kontrollera riskerna. Ja. Och hur gör man det? För det är ju riskfyllt med aktier. Ja, det är ju det. Och det finns två typer av risker. Det finns ju bolagsrisk och marknadsrisk. Och om en enskild aktie går ner, då är det en bolagsrisk. Och det kan man hantera genom att ha aktier i olika bolag. Vi på aktiespararna brukar rekommendera 10-12 aktieslag fördelat på 5-6 branscher. Mm. Och marknadsrisken då, det är när hela börsen går ner. Och det kan man också hantera genom att investera i andra saker än just aktier och aktiefonder. Så man fördelar sina pengar på bästa möjliga sätt. Ja. Och det som är utmaningen oftast för oss aktiesparare, det är ju så småningom då att vi inte håller oss till de där 10-12, utan det är risk också att det blir för mycket aktier då i själva portföljen. Ja, precis. Man ska aldrig ha någon övervikt på någonting. Nej. Okej, vi har nummer fyra som är lite enkelt då. Det är att vi säger att man ska vara försiktig med belåning. Ja, absolut. Och det är ju synd nu med tanke på att man kan låna nästan gratis. Ska man inte göra det? Nej, det vill jag absolut avråda ifrån om inte du är jätteduktig på aktiemarknaden och vet vad du gör. Vi på Aktiespararna rekommenderar max 25% av portföljens aktievärde.
Okej. När det gäller den femte punkten så är det ju viktigt det här med information och hålla sig informerad. Och man får ju väldigt mycket råd och annat. Hur ska man förhålla sig till det, tycker du? Ja, man kan gärna lyssna på råd, men följ dem inte alltid, utan bilda dig en egen uppfattning. Skaffa kunskap, läs årsredovisningar, bolagsrapporter och titta på vad det är för företag ni vill satsa på. Och då kommer vi in på nästa punkt då, som är egentligen det här då, att man ska göra en egen bedömning på det man köper helt enkelt. Vad är viktigt att titta på där? Ja, vad är det för företag? Vad gör de? Vilken bransch verkar de i? Är det en bransch som har framtiden för sig eller emot sig? Och har de en stabil vinstutveckling? Stabil och positiv ska det vara. Ja. Det är viktiga saker att titta på. Och vi är aktiespararna, vi brukar lyfta upp det här då, att det är så viktigt att skilja på hur börsen prissätter ett företag och vad som händer och sker inom företaget helt enkelt. Och sen har vi en sista del innan vi avrundar då, det här med regler för att omplacera. Ja, omplacering kan man göra om man har för mycket av en aktie. Då kan det vara bra att fördela investeringen lite. Och också om aktien är övervärderad, då kan det vara dags att sälja och placera pengarna i något som är bättre. Okej. Stort tack, Kate. Snart är vår tid ute, utan vi ska fortsätta med företagspresentationer helt enkelt.